Hej och välkommen till Swedish Tennis School. Mitt namn är Peter Eimer. Jag ska visa dig hur du slår en lobb och en stoppboll med din tvåhandsbackhand. Du ska ju kunna lobba både med topspin och slice. Topspin för att slå en snabbare lobb som blir väldigt svår för din motståndare att ta. Och skulle motståndaren vända sig om och springa efter den så är det svårt att hinna fatten, för topspinnen gör att bollen sticker iväg. Men du ska också kunna slå en lobb med slice. Det är mer kontroll i en slice-lobb och den är väldigt effektiv att ha, speciellt när du är ordentligt pressad och vill slå upp en hög lobb med kontroll. Jag ska också visa dig hur du kan variera din tvåhandsbackhand. Att ibland och givetvis slicea, men att överraska framförallt med en stoppboll. De här två slagen är mycket bra att kunna och de är framförallt häftiga att kunna i kombination. Att kanske först börja med en stoppboll och sen slå en lob över motståndaren. Så följ med mig ut på banan så ska jag berätta mer. För att kunna slå en riktigt bra topspinlob med din tvåhandsbackhand så är det viktigt att den är maskerad och kommer lite som en överraskning. En topspinlob behöver inte alltid vara så hög, utan det kan vara egentligen ett högt grundslag. Men överraskningsmoment är viktigt, så att motståndaren tror att du ska slå en vanlig passering och sen skickar upp den högt. Och gärna när du lobbar då, så lobba över backhandsidan eftersom motståndaren har svårare att slå en ordentlig backhand smash än en vanlig smash. Så när motståndaren kommer riktigt nära får det att se ut som att du ska slå en vanlig toppad backhand till exempel och försöka passera, och sen i sista stund så skickar du upp den över hans huvud. Och kom ihåg, den behöver inte vara så otroligt hög alltid en offensiv lob, utan det kan vara ett högt grundslag. Om du däremot är riktigt pressad, vill säga att du är långt bakom baslinjen, långt ut på sidan, så kan du givetvis lobba med topspin även där. Men där tycker jag också ska kunna att lobba då med underskruv, slice. Och är du i en sån dålig position som jag beskrev, så kan du använda dig av en skylob, en riktigt, riktigt hög lob. Sikta i mitten av banan och få längd och köp dig själv tid så du kan komma tillbaka i position. Så lobben är väldigt viktig, och kom ihåg att framförallt den offensiva ska vara lite överraskningsmoment, och den defensiva är ju till för att du ska kunna komma tillbaka i position igen eller se till att motståndaren får smasha ur ett riktigt svårt läge. Ett slag som är bra i kombination med lobb, att till exempel slå en stoppboll-lobb, är ju en häftig kombination. Och även i stoppbollen så gäller det att slå den överraskande, att den ska vara maskerad. Och då kan du ha ett kontinentalgrepp med din högerhand och så ser det ut som en vanlig backhand, och så i sista stund så slår du då en stoppboll. Och när du slår en stoppboll så gäller det att ha ett löst grepp eller lagom löst grepp, så du har känsla i träffögonblicket. Men det absolut viktigaste är ju att slå den i rätt ögonblick. Att det ska just vara lite överraskande. Det ska vara svårt att se att det kommer en stoppboll. Och det kan se ut så här då, att motståndaren är pressad. Du har pressat din motståndare med bra grundslag. Han eller hon är långt bakom baslinjen, förväntar sig ytterligare ett slag där du ska slå på ordentligt. Du har möjlighet att gå in i banan och bryter då av med en stoppboll. Och stoppbollen ska givetvis vara ganska bra slagen, och en bra stoppboll kanske studsar 2-3 gånger i servrutan. För att sammanfatta lobb och stoppboll med din tvåhandsbacken, så är det bra att kunna lobba offensivt och även defensivt. Så tänk att motståndaren kommer på nät och är ganska nära nät, och du lägger upp för en vanlig tvåhandsbackhand. Och härifrån då ska du kunna maskera och slå en lob, en överraskande lob, och gärna mot motståndarens backhandsida eftersom det är svårare att slå en backhand smash än en vanlig smash. Är du däremot rejält pressad så kan det vara bättre att du lobbar med underskruv och använder slice, eftersom det är mer kontroll i slice än vad det är i topspin. Och är du riktigt pressad så kan du använda den här skylobben som jag pratade om. Sen har du en stor fördel som tvåhandsspelare på backhandsidan. Att du kan lägga upp och det ser ut som en vanlig backhand med topspin.
och så slår du en stoppboll istället. Så använd den här kombinationen ibland, stoppboll för att locka fram motståndaren på nät och sen kan du lobba offensivt eller med mer kontroll och slice. Och kom ihåg att när du slår din stoppboll så slår den aldrig ut på sidan utan ha god marginal till sidlinjerna. Så använd både stoppboll och lobb för att spela ut din motståndare.